lösekvationen för vi 3 genom x är där med 2 är lika med 2 subtraherar med 6 genom x. Mgn här har vi x subtraherar med x är. X multiplicerar med x är där med 2. I parentes. Så multiplicerar vi in allting. Så 3 multiplicerar med x. Multiplicerar med x är där med 2 i parentes. Genom x är där med 2. Så skriver jag också parentes i den. Är lika med 2. Multiplicerar med x. Multiplicerar med x är där med 2 i parentes. Subtraherar med 6. Multiplicerar med x. Och multiplicerar med x är där med 2 i parentes. Genom x. Så den här blir 1, så har jag bara 3x där, har vi, menade jag. Och den här blir är lika med 2x upphöjt till 2, och där är med 4x. 4x. Så det här är med, den här blir 1, så har jag negativ 6x, så det här är med 12. Nu kan vi kanske för enkla saker och ting här. Om vi subtraherar båda led med 3x. Så har vi 0 där. Så har 2x upphöjt till 2. Den här är negativ 2x. Blir negativ 4x. Nej. Negativ 5x. Minus 12. Så om vi dividerar båda led med 2. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 2,5x. Subtraherar med 12, är lika med 0. Vilken formel? X är lika med. Vad blir det? Negativ. Negativ 2,5. Delat med 2. Och därmed subtraherar med 2,5. Delat med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 12. Tänkte på den här. Egentligen när 5 halv dividerar med 2 är samma sak som 5 genom 2 multiplicerar med en halv. Så har vi 5 fjärdedelar egentligen där. Så om jag kanske kan göra den till 5 fjärdedelar, addera med genom. Så har vi 5 fjärdedelar i kvadrat, subtraher, addera med 12 där nu då. Så har vi 5 fjärdedelar plus minus. Vi har 25, 16 delar. Om vi förlängder med 16, 16. Så har vi 5 fjärdedelar plus minus. Och så multiplicera. Så. Då blir det 12 multiplicerar med 16. 12 multiplicerar med 16. Så fick jag 192 plus 25. Och där har man 25. 217. Är det konstigt kanske? 16 delar. Ska vi kolla om jag har gjort rätt här i början. Jag ska pausa och sen kommer jag tillbaka. Nu är det klart. Så som ni ser här. Det är jag som hade slarvat här. Den här skulle inte vara 12. Den måste vara. Så allting här är inte 12. Det måste vara 6. Okej. Man missar saker och ting när man gör live. 6 där. Så har vi 6 där också. Och där med 6. Och förläng vi med 16. 16 där. Så 16 multiplicerar med 6 är 96 tror jag. Och där med 25. Det är 121. Vi ska sudda också en där. Det här är 121.
121. Så får vi 5 fjärdedelar, adderar och subtraherar med 121 är 11. Aha. 5 fjärdedelar, adderar med, subtraherar med 11 fjärdedelar. Så vårt x sub 1 är lika med 5 adderar med 11 genom 4. Då är vi, vad blir det? 16, 4. Och x sub 2 är 5 subtraherar med 11 genom 4. Det är negativ 6 genom 4. Det är 1, 3. 3,5. Jag skriver i 1,5 eller 3,5. Och då måste vi testa också den. Vi måste testa dem. Tyvärr. Om de är rätta eller äkta rätta eller färska rätta kan jag kalla det. Oh. Okej. Okay. När x är lika med 4 så har vi 3 genom x adderar med 2. Är lika med 2, så tar jag med 6 genom x. Så tar vi den här nu då. 3, sen 4 adderar med 2. Är lika med 2, så tar jag med 6 genom 4. Så är det 3 sjättedelar är lika med. Om vi förlänger den här med 4. Med 4. Så har vi 8 minus 6 fjärdedelar. Det är intressant. Det här är en tredjedel. Nej, en halv, förlåt. En halv och sen två fjärdedelar. Åh, en halv är lika med en halv. Åh, jag trodde det skulle vara fel igen. Och sen x är lika med 3,5. Så har vi 3 genom 3,5 är där med 2. Är lika med 2 subtraherar med 6 genom 3,5. Förlänger det med 2. Med 2. Multiplicerar där. Så har vi 3 genom. Det är 4. 7,5 heter den. Är lika med 2 subtraherar med 6 multiplicerar med. Jag flippar den här nu. Så 2 tredjedelar. Vi flippar den också, så 3 multiplicerar med 2 sjundedelar är lika med 2. Så det här med 12 tredjedelar. Har jag gjort fel nu då? Igen. 7. Nej. Det är okej. Nej, jag ser ingen att jag har gjort fel. Så den här blir 6 sjundedelar är inte lika med 2 subtraherar med 4. Vad säger facit? Facitet säger att jag har gjort fel. Den här är negativ 3,5. Den här är negativ 1,5. Men ändå, varför kan jag inte se att jag har gjort fel här? Kan inte se. Negativ där. Så 3 genom 3,5 adderar med 2. Är lika med 2 subtraherar med 6. Och den här blir plus. Den här är negativ. Den där är negativ. Plus här. Sjukt. De är inte lika ju. Varför ser facitet att det går bra? Jag vet inte. Jag ska kolla en gång till. Nu ser jag kanske. Därför är den här negativ. Så den här måste vara fel här. Hoppas jag. Och den här måste vara positiv. Nej, det är inte rätt. Rätt måste vara. Okej. Okay. Så den här måste vara
negativ 3 är där med 4 är positiv 1. Nu har vi positiv 1 där, allting nu. Så den här är 2, 1 där nu. Jag ska sätta bort där. Nu, kanske ni ser. Jag hoppas jag har inte förvirrat er ännu mer än ni är förvirrad innan. Så ser ni att den här är lika som facitet säger. Är lika med 6, är lika med 6. Nu funkar det. Så det båda två funkar som rätter.